Gabriel Heinze. Mo. Max Heinze. Nej. Jo, vad heter han? Nej, det är Max Heinze. Max. Hello, I am here from Sweden Television. Sweden Television, paid for by taxpayer money. How is it like now that we're in this match? Happy? Sad? You are happy? Oh, what a surprise! We thought you'd be sad. What is your opinion of köttbullar? Yes, köttbullar. But have you gone to Sweden without learning about national dishes? We must recommend that you eat köttbullar. At the airport. That's after the airport. And then it is
Jag vill bara göra det. Jag måste stå. Att bara gå. Det är långt kan det måste vara att det var det meningslösa frågan att ställa. Det känns skitsvårt, jag var ju. Ja men bra, det kan ju vara motiverat. Ja. Med tanke på att... Ja, han vann. Ja, det är ju man kan ju säga att de brukar ändå kunna få ganska kraftsvårt. Till exempel. Ja, så här, ja men bara för att man har funnits så det är inte allting. Ja, man kan säga såhär, vi har funnit och vi måste behålla den här formen eller såhär, vi vann och vi var det största varje för att vara bra, vi måste jobba med det här och det här och så bäddar jag kan det här sommar. Och det är dags för den andra perioden igen, rattlande sammandramningen mellan Heinzel och Thompson. Stämningen är 4-2 på Thompson. Med mestadels avvaktning och staten har kommit som mister. Min kontakten har varit ungefär här. Det var lite så där. Jag har inte träffat så här. Man var i Vinterå. Vancouver. Nej, det är inte så där. När de talar. Ja, det är de skönstenar som kan hända. Det är inte så här. Det är inte så här. Det är så. 40 sekunder har... Kom igen, hem! Stoppa i vinterkläck! Det är inte så här. De istället för att vi bara tänkte att man kokar på annat hade varit en normal åtgärd i en situation så kan nu kom som tilldelat äntligen. Det är kul att avgöra. Jag kan inte stå på det för vad man ska göra. I don't know, just go home. Hey! We don't want to go home. I'm up! And I'm also with you! What are you doing with that card? I can't. I'm going to det är inte så att jag tänkte att jag kommer att spela det här. Vad är det nu? Okej. Vad är det? Samtidigt så knappar under den på andra sidan in. Stämningen är nu 5-3. Thompson som nu var på den andra perioden sammanlagt har 4-1. Jag hatar att folk är grönländare. Fan, det heter grönländare.
Tack!
Det är som att mot den där. Jag tar bra. Jag tar fram en halv. Och jag kommer till nära. Så jag lyfter här. Det här är inget. Yeah.